Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är jag ganska sjuk som ni hör, och så jag ber om ursäkt om det är lite snörvligt och lite, ni vet så. Men jag tänkte att jag skulle börja spela in en helt ny serie på min kanal som från och med nu kommer heta 5 snabba. Och det här är en serie där jag pratar om 5 stycken saker som annars kanske jag har lite svårt att nämna på kanalen, eller glömt bort dem lite, eller jag har något speciellt att säga. Det kan vara positiva saker, det kan vara negativa saker, det kan vara smink, det kan vara hudvård, det kan vara hårvård, det kan vara podcast. Alltså det kan vara rubbet. Men idag tänkte jag att vi ska prata om 5 snabba hudvårdsprodukter. Och det är 5 stycken positiva idag bara. Det här är alltså 5 stycken saker som jag älskar och tycker att ni ska få ta del av. Så vi kör igång direkt. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och alla produkter som jag pratar om finns länkade nere i beskrivningen. Och de är mer eller mindre alltid en reklamlänk. Det betyder alltså att jag tjänar lite pengar som går till mig då och kanalen, så att vi kan driva den vidare. Men nu hoppar vi in. Och det första som jag vill prata om är, jag har med dem som jag hade, men det är framförallt det här. Det här är Anne-Marie Berlin Natural Beauty. Det här är deras shakes. Jag har den i Too Faced Hyaluronic Shake, som ni ser är min favorit. Sedan har jag den i orange, jag kan inte ens uttala detta, men det här är alltså den som är för trött och lite så här dull skin, alltså man vill ha mer glow. Det är alltså vitamin C-varianten. Och sedan är det rosvarianten då, som är lugnande och, ja men den är väl återfuktande också, men den är lugnande i alla fall, vet jag. Det är det jag använder den, alltså det är de dagarna när jag känner att min hud är lite mer busig som jag använder den. Och de här kommer i glasflaskor med en härlig pump, och som ni ser är de här tvådelade. Det är alltså en oljevariant som man så här då ska shaka upp, så blir de så här. Jag kan shaka alla så får ni se. Och då blir de olika så här. Den här är den som ni ser att jag använder helt klart mest. Jag använder ungefär halva. Den här använder jag de dagarna återigen som jag vill ha lite lugnande effekt på huden. Kanske jag känner att jag upprättar lite mycket, vill inte gå in med massa serum och sådär. Och den här har jag precis brutit mig in i bara närmaste dagarna. Jag har väl använt just den här flaskan kanske 3-4-5 gånger någonting. Och det är framförallt för att jag har lite andra hudvårdsprodukter som jag gillar just nu, som passar bra ihop med vitamin C som det är i den här. Så det är därför jag har brutit upp den. Men jag tänkte framförallt att vi ska prata om hyaluronshaken. Det här är alltså en fuktshake som ger super super mycket fukt. De kommer i en härlig, alltså vätskig form. Den är liksom ganska rinnande som ni ser. Och den lämnar inte en oljig yta på huden som man kan tänka att det är, för att det är ju en two-face grej då, att den är lite lite oljig. Och den lämnar huden jätte jätte återfuktad. Jag gillar märket jättemycket, alla dessa har jag fått i pressutskick eller arbetsprover eller vad man nu kallar det i. Och jag fick den första här då när vi var på Daisy Expo i januari. Jag använder också den här morgon och kväll, oftast därför den har gått åt ganska fort. Jag kan också ta ganska mycket. Den här tar jag som sagt då när jag känner att jag vill lugna ner huden lite. Och den här i kombination med andra produkter som funkar bra med vitamin C. Jag rekommenderar i alla fall de här jättemycket. De är inte speciellt dyra, det är mycket produkt. Flaskorna är nice, de är i glas. Det går att återanvända, jätte jätte nice. Tycker jättemycket om märket och ser fram emot att testa mer ifrån dem. De hade ett arbetsprovsutskick nyligen på deras nya acne-serie. Men jag har ju inte problem med acne, så jag tackade nej till de arbetsproverna. Men jag ser jättemycket fram emot att testa mer från dem i framtiden. Jag behöver ta en hel paus för att jag håller på att hosta upp lungorna. Det här är i alla fall Kiehl's Ultra Facial Moisturizer. Och jag har alltså nyligen köpt den som är, alltså i alla fall dubbelt så stor. Är den ännu större kanske? Det här är i alla fall Kiehl's då, alltså daily moisturizer som man har på dagarna. Det här är en av mina absolut favorit moisturizers någonsin. Den är, älskar förpackningen, jag kommer behålla den här lilla flaskan för att fylla på ifrån den stora. Och den är väldigt, nu ska vi se om jag kan få ut något, oj. Den är som en, alltså, ska vi se, jag spillde på hela magen då. Den är väldigt lätt utarbetad, den ger ett jättehärligt glow. Luktar inte super mycket. Och den sjunker in väldigt väldigt snabbt utan, ni vet, den här alkoholslurpen liksom. Den tar lite tid eftersom det inte är någon alkohol i den då. Men det är i alla fall jättemycket härligt i den här. Och jag tycker jättemycket om den, den är tyvärr inte vegansk. Jag vet att det var någon som frågade det när jag pratade om den här sist, för det är beeswax i den. Men jag gillar i alla fall den här super super mycket. Jag gillar förpackningen, jag gillar Kiehl's. Min hud gillar den här jättemycket. Och den är jätte jättehärlig under smink, typ som en bas eller en primer, om man inte då är en primer person. Och jag tycker också att den här passar jättebra, även om man lämnar huden lite lite sticky, alltså att man har lite mer av den här kvar på huden och ändå vill
lägga smink direkt efteråt så blir det jättebra. Den klumpas inte, går bra med de flesta foundations. Jag tycker allmänt jättebra om den här. Så det här är verkligen ett superbra alternativ. Den finns i en liten storlek, den här, och då den här gigantiska storleken som jag har köpt. Rekommenderar super mycket. Sedan köpte jag för några veckor sedan, jag var på en lång jakt efter en ny SPF. Och nu är det ganska länge sedan, det är nog en månad sedan jag köpte den här. Och det här är Shiseidos Urban Environment UV Protection Cream Plus. Det här är alltså SPF 50 High Protection. Och den här använder jag i ansiktet. Och jag syrar ju, jag håller på med retinol, jag håller på med salicylic acid. Jag har lite andra syror som jag allmänt håller på med. Och det här är i alla fall Shiseidos skydd. Och jag hatar solskydd, jag tycker aldrig att de är bra. Men den här är så härlig då. Den är inte för tjock. Den luktar inte för mycket SPF. SPF luktar alltid vad den gör. Men framförallt, nu har jag blandat ut den lite grann. Man ser ju direkt att den är inte speciellt tjock. Den bländar ut väldigt, alltså väldigt smidigt utan att bli den här, ni vet, tacky känslan. Och den ger jättefint glow. Den här är kanonbra. Jag har märkt att de här dagarna som jag använder SPF, för jag använder faktiskt inte SPF om jag vet att jag ska sitta inne vid datorn hela dagen. Men det är ju bara typ när jag vet att jag verkligen inte ska gå ut överhuvudtaget. Jag är väldigt väldigt noga med SPF och förespråkar det väldigt mycket. Sen är det också så att om jag vet att jag inte ska ha något smink på mig men ändå ska vara ute, då kan jag använda en SPF som inte är lika snygg under smink. För det här är verkligen min, bryter inte ut mig. Den är skön på huden, den återfuktar bra och den stör inte min makeup. Jag har andra SPF som jag tycker bra om, till exempel Bamse, är det CCS eller vad är det? Men Bamsen är ju kanonbra, det är 50 SPF. Den har jag alltid med mig när vi åker utomlands sånt, för jag sminkar mig väldigt väldigt sällan då. Men den sitter inget fint under smink tycker jag, eller den sitter inte nödvändigtvis dålig. Har jag bara den så är det den jag använder. Men den här sitter jättefint. Den här är dock väldigt mycket dyrare än till exempel Bamse, vilket är tråkigt, men den här kommer också räcka mig väldigt länge, för jag försöker att bara använda den, som sagt, de dagarna där jag ska ha smink. Och så försöker jag att använda någonting annat de dagarna där jag ändå inte behöver vara snyggt under makeupen. Och jag har en tendens att bryta ut här längst med när jag har SPF. Jag vet inte varför, men jag har det. Och jag har inte brutit ut den här någonting, vilket jag tycker är fantastiskt bra. Så skönt att veta att jag inte kommer få massa finnar för att jag skyddar min hud. Så jag använder den här väldigt, väldigt mycket. Sedan är det någonting som jag har ägt ganska länge. Jag köpte den här, det är nog, det är minst ett år sedan, antagligen lite längre. Men det här är i alla fall min Foreo Luna Plus 2. Luna, det är den största i alla fall. Och det här är den som är för normal hy. Så här i efterhand önskar jag att jag hade köpt den för sensitive skin. Men jag tycker jättemycket om den här. Det här är alltså en maskin till ansiktet för att rengöra och eller massera in krämer och serum och sådär djupare ner i huden. Den har ett påläge då med, ni hör ju, med vibrationer liksom, med, och man kan ställa in dem och lite sådär. Ni har säkert sett, ni vet säkert hur det funkar. Jag använder inte den här riktigt varje dag. Jag tvättar inte ansiktet på morgnarna om jag inte känner mig extra smutsig, eller vad man ska säga. Om jag har sovit med en nattmask i håret, vilket jag gör ibland, då gör jag det, för att jag är rädd att det ska lägga sig som en hinna liksom. Men annars gör inte jag det, utan jag använder alltså den här på kvällarna, eftersom jag då inte så. Och det gör jag med mina rengöringar. Min favorit just nu är den här med Dermalogicas Intensive Moisturizer Cleanser. De funkar jättebra ihop. Jag masserar, den ser åt mig när det är dags att byta sida. Och sedan sköljer jag bort det då. Det här är i alla fall en jätte härlig, rolig, bra maskin på alla sätt och vis. Jag tycker verkligen att det är en investering att använda ett ansiktsrengöringsverktyg. Jag har tidigare haft en Clarisonic som jag tycker sådär om, jag tycker mycket bättre om Foreon. Den är snällare tycker jag, och jag tycker att den rengör bättre. Så jag tycker jättemycket om min Foreo, och jag tycker att typ alla borde ha en sån. Sedan, det sista jag ska prata om är min senaste, eller inte min senaste, men min senaste inköpta för mina egna pengar. Det är alltså ansiktsmask vi pratar om, och det är Beauty Pacific Instant Hydrating Mask. Och jag brukar alltid ha Origins Drink Up Mask, om ni följer med så vet ni det på min kanal. Men nu har jag använt den här på senaste. Jag använder alltså nattmask varje kväll istället för en nattkräm. Givetvis kan jag fuktmaska andra gånger också, men jag använder det varje kväll för att jag känner att min hud behöver den typen av fukt.
Alla huder behöver inte en nattmask varje kväll, men jag tycker om det. Framförallt för att kapsla in alla mina härliga, dyra, fina serum. Och det här är jättebra, jag älskar den här på alla sätt och vis. Jag köpte den här på Skin City. Den finns säkert på flera ställen, men jag gillar den här jättemycket. Och deras Instant Hydrating Mask. Och jag är bra om märket uttaget. Det här är det första jag testat ifrån märket. Jag vill verkligen testa fler saker. Jag har hört att ett av deras serum, fuktserum tror jag det är, sjukt bra. Den har jag kikat lite på, kanske i framtiden. Nu har jag väldigt mycket hudvård som ni kommer få se på kanalen framöver. Och det här är en 100 ml flaska. Det är en kork, det är en sån här liten kanonbra på alla sätt och vis. Det enda som jag inte tycker om med den här är lukten. Den luktar typ, den luktar väldigt naturligt. Den luktar inte tillsatt och så här. Den luktar typ en blandning mellan gammal tanttvål och träd. Väldigt väldigt konstigt. Jag kan tänka mig att det inte, att de inte har gjort någonting med lukten, utan det är så här själva produkten luktar. Och det är inte det bästa, men det försvinner väldigt väldigt snabbt. Det är inte så att jag stör mig på det så mycket. Men jag är van vid Origins och den luktar väldigt väldigt gott. Men det här är en helt amazing mask. Alltså det låser in och kapslar in alla mina serum och allting. Kanonbra. Så det här var mina 5 snabba, de blir inte alltid jättesnabba som idag, men det är ändå ett nytt koncept som jag hoppas att ni tycker om. Vad vill ni se här näst? Bästa hårgrejer, bästa concealers, sämsta concealers, bästa borstarna. Ni hör, ni kan få önska allt ni vill på 5 snabba, jag väljer eftersom. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon, jag hoppas att ni tycker om konceptet och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!